Till DN Debatt. En arbetstidsförkortning skulle vara dålig. Jättedålig. Katastrofal. Förödande för svensk ekonomi. Färre arbetade timmar skulle skada företagen och välfärden. Det är oansvarigt. Välkommen till föreningen Gamla Hjulspår. Vi strävar alltid bakåt. Vad kan jag hjälpa dig med? Mm-hmm. Ja, tyvärr tror jag att de flesta har gått för dagen redan. Men jag ska se om det är någon som är tillgänglig fortfarande. Ja, jag kopplar dig. Dröj lite. Vad fan? Vem har ljudet på? Vem har satt ljudet på? Vem fan har gjort det här? Ja, sitter lite upptagen just nu då, men ja, sitter lite tajt till. Ja, möte. Kan höra om imorgon?